Hej, god morgon. Känns som det var länge sedan vi körde en sån här. Så det var det nog också. Så jag tänkte vi kör en sån här. Liten köra bilen på morgonen, snacka lite skit. Uppdatera lite inför helgen och så här. Så. Ja. Vi tar det tråkiga först. Det är svinkallt. Jag har jacka på mig. Det är första gången jag har jacka på mig nu på flera veckor. Det är rätt intressant faktiskt. Inte lika intressant som den idioten här som slänger sig ut på 60-vägen och sen lägger sig i 30-40 så alla får bromsa. Men ja, så är det när man har en stora syster och ens mamma. I alla fall, fredag, dags och sparka igång helgen. Jag har inte ens hunnit öppna dagens första. Jag brukar ha druckit, alltså jag kan lätt vara på min andra Celsius nu liksom, så att så, men enda skälet egentligen är att mitt system är lite i gas, så därför så har jag inte hunnit öppna den än. Så det gör vi det nu med er. Så let's pop this baby. Dagens första. Fina grejer. Handuppdatering. Har inte haft på något Mepilex som det heter. Det är en dyna som man lägger direkt på öppna sår, brännskador etc. Som har massa goda grejer i sig och som skyddar och dämpar och ja, allt sånt. Men i onsdags när vi la om det, nu så läggs det om varannan dag, men vi har gjort det själva, jag har inte varit på vårdcentralen sen i fred. Så bara kände vi att där är liksom de såren som var kvar, där är det skorpa på. Så då la vi bara sån antibakteriellt förband. Det är därför den är mycket tunnare också. Och sen så förband så på det. Så jag uppföljde mig med vårdcentralen. Sjuksköterskan nu i eftermiddag. Så ska jag se vad de säger. Jag hoppas de säger att det kan vara av nu. Alltså det är drygt att ha det på hela tiden. Och liksom jag kan inte använda högerhanden. Nej, inget är typ plus. Men fan, jag kan inte borsta tänderna med den. Jag kan inte jag kan liksom inte wipe my ass och sånt. Men jag har blivit mycket, mycket bättre med massa grejer med min vänster hand. Ja, det har jag verkligen. Det är fan, alltså shit, som högerhänder så är jag jättehögerdominant. Så liksom, det var, ja, vänstern har varit helt som deras politik. Nej. Nej, skämt åsido. Men Den har inte varit lätt att använda liksom. Men nu så sakta, man lär sig så sakta nu. Efter några veckor. Det är 20 dagar idag. Så nu börjar man sakta få in snitsen. Men jag längtar efter att få tillbaka min nerv igen. Det är inte det att jag inte kan använda det i arbetet med. Men det kan ju inte bli blöt. Eller annat. Grejer som kan hända. Så att därför så borstar jag inte tänderna eller använder den till år. Och det var den, ja. Och sen fick jag ju block på live-funktionen i fredags på här, Stampe Vetra-kontot. För att någon frågade hur handen ser ut nu och så visar jag en bild. Jag har ju en annan mobil som jag använder när jag streamar live. Och så visar jag på den här mobilen så. Då var det någon som rapporterade. Så jävla fult. Så typ obehagligt content eller något sånt här.
exakt ordalant liksom. Så är det någon som rapporterar. TikTok och troll. Ja, så är det. What to do, what to do. Ja, annars planen i helgen är ju så att jag har ju berättat tidigare om vi är ju tre gamla bekanta som har känt varandra då i många år, som alla har familj och barn och allt möjligt. Så vi brukar träffas en gång i kvartalet och så hittar vi på någonting då. Men han blev akut opererad för blindtarmen förra helgen. Så han fick komma hem i måndags, kom han hem igen, ja. Så vi får se. Jag är lite begränsad med min hand. Och ibland kan vi göra en del strapatser och sånt liksom. Vi gillar alla att hitta på grejer och sånt. På hand, så att, vi får se. Jag skulle inte ha någonting emot att bara ta det lugnt. Det ska jag vara riktigt ärlig och säga. Jag skulle inte ha någonting. Vi får väl avvakta imorgon och se. Det är ju ingen som heller har sagt på andra hållet. Alltså att vi inte ska göra någonting. Och det är ändå dagen innan. Så det känns extremt märkligt om man skulle ställa in liksom samma dag. Eller ja, dagen innan. Denna gången skulle jag inte bry mig. I vanliga fall så blir jag liksom. Okay, men i det här läget nu skulle jag bara säga okej, men det är lugnt. Jag tar det jättegärna bara hur lugnt som helst. Nej, annars är det inte så mycket så. Jag saknar att träna. Jag saknar att sköta mig. Alltså så är det. Alltså sköta kosten. Den går ju så tätt hand i hand. Det ska jag vara fullständigt ärlig med att säga att jag saknar det. Men jag hoppas hitta tillbaka snart igen. Eller hitta tillbaka. Vända tillbaka. Eller. Jag måste ju kunna träna med näven. Liksom. Så att, var lite uppmärksam i trafiken också. Nej, så det är det. Man vet när man har sagt nej 2-3 gånger så är det dags att avsluta. Så med det sagt så, ni som kollar på YouTube, ni vet, det är fredag, Viktresan kommer ikväll när jag kommer hem. Det är en som kör med sladd i 120. Wow, nästan 120 med sladd. Herregud. Folk är verkligen inte redan om sina körkort. Vilken idiot. Ja, du är en idiot. Ja. Så ni får en fantastiskt fin helg. Mycket kärlek och ha det gött. Och bara chilla gorilla och sånt. Och så bara sa vi så, okej? Okay? Peace.